Hejsan allihopa! I det här videoinlägget idag så tänkte jag att jag skulle köra på en Otobe-favoriter. Ja, det är lika bra man kör på, vet du det, på en gång eftersom att man får bara ha en max 10 minuter. Så det är lika bra vi kör igång. Vi börjar då, vet du det, med sminket och då kan jag börja med min Fit Me Foundation. Ser ut så här. Och den här, vad heter det, tycker jag har varit jättebra den här månaden för den har verkligen täckt alla mina finnar. Och ja, den ger, vet du det, bra lyster helt enkelt. Så den här gillar jag jättemycket. Och sen så har jag, vet du, använt en primer från L'Oréal Paris som heter Lumi Make-A-Q. Eller vad den nu heter. Och den här är jättebra för det här får man bra till bra konsistens. Och sen ger huden ett lyster och plus att sminket sitter på hela dagen. Rekommenderar den här jättebra. Och stort kan jag verkligen säga. Ja, och sen så kan vi, vad heter mitt från H&M, ett Eyebrow Fix. Jag tror ni har hört talas om det här väldigt mycket. Och det är väldigt bra för ögonbrynen sitter plats på hela dagen om man säger så. Så det är jättebra. Tillsammans med den här så kombinerar jag tillsammans med min från Viva La Diva. Ser ut så här. Och det här är jättebra för det här kan man mixa och maxa. Matcha. Till sitt hur det ser ut med ansiktet och så. Jag brukar blanda den och den faktiskt. Det blir faktiskt jättebra kombi. Så ett stort plus till den. Tycker jag. Och sen så har jag ett brunpuder här ifrån Cubis. Använder väl ansiktet, ser jättefräsch ut hela dagen och det försvinner knappt ingenting. Och det tycker jag är jättebra. Så att det här är ett stort plus. Ni kanske vill se bak. Så här ser det ut och nu börjar botten att synas. Underbar känsla så man kan börja på nästa puder. Och sen så har jag en jumbopensil här ifrån NYX. Och den här använder jag som highlighter under ögon. Bryna så det ska se lite fint ut. Det gillar jag. Fast det enda som är mest negativa det är att man inte kan vässa så att det kommer upp nytt. Det är det med negativa. Men som sagt, det är bara att gilla läget då. Sen så har jag en från en kajal ifrån en tidning som heter Solo. Den här kanske inte är världens bästa men som sagt det här har varit hyfsat kajal i alla fall. Så jag målar på liksom här vid vattenlinjen så att det inte, ja det är väldigt svårt ibland att kunna se liksom hur fint det ska vara och så vidare. Så att ja, så det här har jag använt under mycket månaden. Så kan vi fortsätta. Jag har här en eyeliner ifrån Bombshell och den här fick jag då ifrån en glossy box. Tycker jag är jättebra. Så här och sen målar man bara på lite som man själv känner för det helt enkelt. Och sen så vet du det är ett kompaktpuder här ifrån Fit Me och som ni ser så har jag inte mycket kvar alls. Ni ser. Äntligen så kan man äntligen börja använda ett annat puder. Yay! Nej, jag får skoja. Ja, men sen så har jag en ögonskugga, eller ett ögonskuggskit eller vad man säger, ifrån Model Company. Och det här fick jag också ifrån en glossy box. Så jag brukar ta den på här och sen har jag den då i globlinjen. Och så blandar jag ut den tillsammans med min blender brush som det heter. Så det här gillar jag väldigt mycket. Så det har jag använt väldigt mycket den här månaden. Och sen så, har jag använt en concealer här. Ifrån Fit Me Maybelline New York. Och det här är 15. Sen tar jag här så jag inte får mörka ringar. Näsan. Och sen tar jag på mina ögon, ja här uppe precis då. Så man får lite mer highlighter. Och sen kan jag ta på lite på kinden då. Det beror på hur jag vill lägga det helt enkelt. Och sen så har jag en mascara. Ifrån My Secret Weapon. Det här är från Laura Kay. Ni flesta kanske har sett den här. Den ser ut så här. Stor borste. Så den är faktiskt väldigt bra. Ja. Det var min smink. Och sen till håret så har jag börjat använda en hårspray ifrån Got To Be. Det är från Schwarzkopf. Den här luktar jävligt gött. Oj, ursäkta att jag svär. Men den här luktar så förbannat gott. Jag rekommenderar den. Mycket. Köp den. Herregud. Den håller verkligen mitt hår verkligen på plats. Jag älskar den väldigt mycket. Och sen har jag börjat använda ett torrschampo ifrån Batiste. Och det här är med Cherry. Den luktar också jävligt gött. Nu säger jag igen. Jättemycket gillar den här. Yeah, love it. Den brukar jag ta i min hårbott. Så att det inte ska bli så fett. Eller något sånt där. Och sen så har jag använt en, dagkräm ifrån Garnier. Ser ut så här. Och den är snart slut. Och den här rekommenderar jag verkligen stor. För den här får man inte så jättemycket torr hud av. Och det är stort plus då. Känner doften. Underbart.
Ja, och sen så vet du, till vet du, kropp och till ansikt och sånt där. Så har jag, kan börja med kropp. Då är min Dove från Go Fresh. Och den här gillar jag verkligen mycket. Det här med cucumber och green tea. Den tycker jag luktar jättegott. Visst, det är lite kallt att sätta på sig det under armhålan sådär på morgonen. Men det går. Det är jättebra det. Och sen så, vad heter det till ansiktet? Så vet du, har jag en rengöring här ifrån Nivea. Och det här är alltså en Daily Essence Smoothing Salting Cleansing Mousse. Det här är för torr hy. Alltså jag vet inte vad jag har för hudtyp egentligen. Alltså det är jättesvårt att veta alltså. Men som sagt, jag får försöka att hitta min rätta typ. Hud, eller vad man säger. Hudtyp? Jag vet inte. Vi får se vad jag har. Det är svårt att veta. Särskilt nu under vintern så är det väldigt svårt. Då säger många att man blir väldigt torr och sådana grejer. Ja, och sen så sist men inte minst så har jag min Body Mist här från Oriflame Sweden. Och det här är en, alltså en med mint och hallon. Och den tycker jag luktar väldigt gott. Och den här kan jag använda ibland när jag är i bilen, när jag har varit och jobbat. Eller så sätter jag på den när jag åker till gymmet. Så att jag ska lukta lite gott då. Så här ser den ut. Ja, men det var mina vettiga oktoberfavoriter. Och det här kommer alltså vara min nya video för mig. Så att jag kommer slänga min andra nu. För att jag känner att jag vill gärna börja om på nytt, om man säger så. Det är liksom så här att jag har haft lite jobbigt och sånt där med min andra video för mig. Så att då tänkte jag, då ska jag få mig. Gick han förbi. Ja. Men som sagt, jag hoppas verkligen att ni förstår mig och sånt där då. Jag ska försöka lägga upp så ofta jag kan. Det är inte säkert att jag ofta jag kan, men jag ska försöka i alla fall. Ja, men jag hoppas verkligen ni gillar det här videoinlägget, så hörs vi i nästa inlägg. Ha det så bra. Hej då!